Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Mama Jack, eller Big Mama Jack som den heter på svenska. Detta är en sydafrikansk komedi från 2005 med Leon Schuster i huvudrollen. Jag har redan recenserat 2 av hans tidigare filmer på denna kanalen. Quagga Strikes Back var en inte alls jätterolig film där han hade blackface i någon scen. Den andra filmen var Sweet and Short, en film där han hade blackface i nästan halva filmen. I dagens film så har han blackface i nästan hela filmen och det gör att den får en solklar 5. Tack för att ni tittade. Filmen handlar om Jack Theron, en passare på filminspelning som irriterar filmens regissör till den graden att han vill sparka honom. Men då Jack är under kontrakt så går han säker. I wanna see the whole movement, you know? I wanna see him sort of go right over. I'm feeling pretty good about this. Come on, Stanley. Got the best in the business, bull. That grip's been freaking me out. You're the producer. I want him off my set now. Either he goes or I go. John, please. Jack Theron's under contract. There's a union. To hell with the unions. Just get yourself another director. Regissören bestämmer sig då för att droga Jack, som leder till att den stora amerikanska filmstjärnan som egentligen skulle ha en roll i filmen blir skadad och hoppar av. Hela landet samt USAs utrikesminister hatar nu Jack, vilket leder till att han måste gömma sig. Det gör han genom att förklä sig till Mama Jack, en svart kvinna som tar jobb som hushållerska hos en utländsk familj. I want to promise Miss Ryder, her family and all her fans in America that no stone will remain unturned in our quest to bring that Jack Theron to justice. I just want to go home. I don't want to be in Africa. I hate Africa. Denna familj visar sig såklart vara regissörens. Detta är på alla sätt en avsevärt bättre film än de båda tidigare. Om inte annat om man kunde se den här på DVD med svensk text, så man förstod vad som sades och vad som hände. Bara en sån sak. Filmen är full av uppenbara skämt, stulna från mer kända och ibland bättre filmer, såsom Mrs. Doubtfire, Big Fat Liar och Big Mama's House. Filmens premiss kan man klaga på till världens ände, men jag har inga problem med det. Det är fånigt och det är inte jättekul. Och framförallt är inte Leon Schuster trovärdig som svart kvinna, då ansiktet får honom ibland att se ut som ett monster. Ögonen sitter för långt in, som om han bär en annan människas hud. Man får lite seriemördarvibbar. What is your name? Gladys. Oh, Gladys. The dog Frisky is dead. Med allt det sagt kan jag dock tycka att Leon är charmig, precis som i de 2 tidigare filmerna. Och hans charm räcker ändå hyfsat långt. You know, inside all of us, there's someone pure and beautiful, wanting to be set free. You too, Angela. All you need is a strong breeze in your sails. Det skämten som landar väl är ofta snabba repliker, oftast mellan Leon och hans radarpartner Alfred Entombela, som även var med i de båda tidigare filmerna. De har väldigt kul ihop. When was the last time you were with a woman? What day is it today? Tuesday. 4 years. Men filmens roligaste sekvens är den med hunden. Mama Jack råkar torktumla ägarens hund,
vilket leder till att han måste hitta en ersättare. Detta hittar han hos en äldre dam i ett köpcentrum. Hilarity ensues. På riktigt. Även om det är ganska lätt att räkna ut vad som nästa steg är, så är det en lyckad sekvens som leder till skratt. Jack ska hela tiden jävlas med regissören, och regissören är en korkad idiot. Och såklart också ett rövhål, vilket passar då han i en scen faktiskt får ett extra rövhål. Have you lost your freaking marbles? Relax, Stanley. It's not loaded. Got it off of the set. You can thank your ancestors it isn't, or they'll blow your drunken ass off. Bam! Så man tycker hela tiden att han förtjänar det han får. Som helhet är det ingen jätterolig film, men som dock har några roliga scener. Jag tycker den är klart bättre än de båda tidigare, men ändå aldrig särskilt bra. Betyget blir en 2.